Gud är allt och det är 100 procent. Hälften av en fjärdedel, det är en åttondel och det är 12,5 procent. Så tänker inte den svenska befolkningen, men så tänker de som har stått för den sociala ingenjörskonsten. Var så säkra. Det är fredag och inte vilken fredag som helst. Det är fredag den 18 september 2020. Och sann om det inte drar ihop sig riktigt, riktigt ordentligt nu. Då är det dags för fredagsmys. Ja, och det här med dagarna, det är ju vad det är. Det här med tidräkning är vad det är och det gäller så att säga att höja stressen i befolkningen och inte att befolkningen tar den närmsta vägen i tanken som leder direkt till mål så att säga. Vilseledning är den modell som gäller i det moderna västerländska samhället och så har det varit under hela systemets gång. Dramatiken tonar naturligtvis upp sig ordentligt, ordentligt. Och eh, det är lite komiskt att se faktiskt hur eh, de här mysklippen tycks färga av sig på omvärlden i olika former. Man ska inte säga att mina Intonation är något att eftersträva på något vis, för det är mest sarkasmer och elände. Spydigheter som bara dryper, men det färgar av sig. Men inte bara det, även den nyhetsförmedling som, och de analyser vi gör tycks färga av sig på omvärlden. Och det kan möjligen bero på att vi gör rätt analyser och de har tänkt så ändå. Men okej, okay. visst, fine. Hur som helst så vill jag återigen som vanligt Börja med att tacka för det varma stöd och den, det är fantastiskt det här med tummarna måste jag säga. Det gör ni ju riktigt bra alltså. Vilken effekt, bravo! Och eh, hur som helst, att ni följer Youtube-kanalen, att ni följer på Facebook, Facebook-sidorna, att ni Kolla efter fördjupningar på karlnorberg.se och att ni stödjer på Swish och Patreon med gåvor och bidrag. Det är naturligtvis jättebra och det gör den här verksamheten möjlig, helt enkelt. Och ja, återigen, jag vill också säga så här att det är otroligt svårt att hinna med det här Messenger Stormen som kommer vällande hela tiden och vänligen om ni vill att jag ska titta på klipp så får ni peka på var i klippet jag ska titta och sen kan jag bedöma om jag tänker titta eller inte. Annars tittar jag inte, jag hinner inte, det finns inte en möjlighet. Jag kan inte sitta och titta igenom två timmar eller ens 20 minuter, det finns inte en chans alltså. Det finns bara 24 timmar på dygnet och jag lovar, att de är väl intecknade som de är. Och eh, vad händer just nu då? Ja, som sagt. Det drar ihop sig, det är bara knyter sig helt enkelt. Och eh, vi hade ju i avslutningen på förra klippet så hade vi kinesiskan hos Tucker Carlsson och eh, som har belägg för att eh, coronaviruset är eh, skapat av människohand och eh, hon blev ju sedermera censurerad på Facebook och även det inlägget med Ska Karlsson från Fox News, blev alltså censurerat och det är ju inte nödvändigtvis så att det talar för den djupa statens fromma när man gör på det viset. Det blir alldeles uppenbart vad man håller på med då när man inte bemöter det här i sak längre utan man bara säger håll käften. Och ja, det är illa som det är då naturligtvis och för svenskt vidkommande är det här en gammal fin företeelse historiskt med anor ja, ända bak till 1300-talet, men 30-talet i vart fall. och ja, man, man ska väl inte unders eller, sådär, utesluta att det fanns tidigare också naturligtvis, men i så att säga så här institutionaliserad form så var det väl närmast då på ja, 1930-talet som det behövdes, annars fanns det ju inga så att säga, mediala gångar att springa i då så att säga. Och då fanns det något som hette Statens informationsstyrelse som pysslade med grå och gröna lappar och som var elaka mot då Willem Oberg och Torgny Segerstedt, Evert Taube och så vidare då Karl Gärard. Och eh, det här var ju någonting som ja, världen såg och svenska befolkningen såg också. Och eh, censurbyrån där då, den ja, den fyllde sin roll och man ville inte att folk skulle få fel uppfattning om tillvaron helt enkelt. Det var viktigt att hålla den skyddad som Per Albin uttryckte det från felaktig information. Och på den vägen är det. Det har liksom inte blivit något bättre på något sätt. Det har blivit mycket värre. Och eh, här sitter vi nu och vi kan konstatera att eh, men jag ska säga så här också, jag tycker det är roligt när ni är liksom spydiga och dryga i trådarna så där och, och raljerar lite kring de här dumheterna, för de ska inte tro att, de är, att vi tar dem ens på allvar alltså. det, är bara, det, är bara, det är bara skit det där alltså. Det är ett gäng töntar som har suttit för länge. Eller så här, kom, till, kom till den här låtsasmakten på helt, alltså, det är helt fel allihopa. Det är ingenting åt det, det är muppar rakt av. Och Sen är det inte mer med den saken. Nu måste vi bara rikta upp det här igen. Liksom. Och Då går det inte liksom att sitta och skita i det här, för det är det vi har gjort, skitit i det här. Och Därför sitter vi där vi är nu. Så det duger inte att fortsätta att göra som vi har gjort. Alltså. Nu får vi helt enkelt ta tag i det här. va? Och Vad säger som lite spydiga sarkasmer för att, så att säga pigga upp? För det vet man att det glädjer dem inte. Nej, det gör det minsann inte. Det är inte alls roligt. Och eh, Det är ju väl, de väl unnat då naturligtvis. Och vi... Ja, de här säga, internetjättarna är ju naturligtvis, har ju varit behjälpliga på alla sätt och vis under säga, anloppet eller inseglingen då till det här. Den situation vi befinner oss i idag och ja, det kommer att bli lite svårare nu med den här TikTok-soppan och vi kan ju säga så här att det kommer att bli en hel del bolagsförändringar här i världen. Det är helt säkert alltså strukturella bolagsförändringar. Därför att de här funktionerna, så att säga information, det är ju liksom, det är en samhällsfunktion i det här också. Att om man inte vet vad man röstar på eller inte kan få reda på information och såna här grejer. Och om de så att säga, informationskanalerna hålls i, i enskild hand för enskild nytta. Ja, då, då är allt vad det här med demokrati och vad vi låtsas, och i alla fall låtsas ha trott att det var för någonting. Det är ju ändå bara en löjlig teaterkuliss. Va? Vi måste liksom försöka göra det här på riktigt nu. För första gången i människans historia. Det har aldrig funnits något annat än det här skitsystemet och det går långt bak. Och det får vi flera exempel på i det här myset. Och vi, ja som vanligt då, då vi börjar väl en sväng i USA och där har Jim Comey lovat att inställa sig den 30. För att inför senaten för att under ed då frågas ut av bland annat Lindsey Graham. Det i sin tur implicit och innebär att Comey har så att säga förhandlat på förhand i det här och gjort så att säga en överenskommelse av någon form. Så är det också. Och det här handlar ju som vi har sagt många gånger tidigare om att man har ju så att säga informationen redan. Det är all information som behövs ha. Den har man redan och problemet är nu att så att säga skaffa en rättslig grund för, ja, så att säga, en rättslig prövning som man och så att man kan lagföra olika individer för olika handlingar då. Och eh, en sak, då, och då, då får man inte liksom vara den här hämndlystna typen. För oftast, eller oftast, men alltid i de här sammanhangen så är det i amerikansk rätt då, eller det amerikanska rättssystemet. Så då är det ju så att när de här, så här förhandlingarna sker, då är det ju så att då köper man sig ett bättre byte. Alltså, det är ju ingen som köper, byter bort det bättre mot det sämre, så är det också. Det måste man tänka på. De här åklagarna är ju inga byfånar på det sättet. Det ska man ha glasklart för sig alltså. De vet precis vad de gör och de siktar på det större. Och när Barack Obama då ja, kommer ut med en bok tre dagar efter valet, eller hur nära det var precis efter valet i alla fall. Och Steve Bannon säger så här att efter valet är då allting börjar. Ja, då börjar kampen liksom. Och Donald Trump kommer vinna hur säkert som helst. Om Steve Bannon säger så, då kan vi vara rätt så förvissade om att det kommer att bli så faktiskt. Han är inte känd för att göra de sämsta strategiska bedömningarna på den här planeten, om vi är lite blyga i uttrycket helt enkelt. Violblyga, till och med. Ja... Och eh, som sagt, Comey kommer ju naturligtvis... Eh, ja... Prata. Det kommer han att göra och det är naturligtvis en hel skock med andra som är inkallade också och antingen de vill eller inte kommer att få visa upp sig där och svara på frågor. Och ja, det eskalerar ju då naturligtvis trycket på den svenska statsförvaltningen som alltmer framkommer som någon form av skämt och teaterföreställning genom historien över hur illa moral och hur väl korruption kan breda ut sig. Det är jättespeciellt helt enkelt. Polska åklagare har då börjat arrestera då trafikledare gällande det här planet som störtade med president Kaczynski och i 2010 där. Och Man kan ju säga så här att signalspaningen fanns liksom redan då, då om vi säger som så. Och det är inte således, så det är föga troligt att inte rysk signalspaning höll koll på det där planet. Det kan vi säga så här, det är föga troligt. Och eftersom i sådana här sammanhang så handlar det ju alltid om att nysta och skära bort så mycket, vända bladet inåt så att säga och skära bort så mycket av cancern som möjligt då från benen. Och därför tar det sån här tid. Den här utredningen har förmodligen tagit väldigt, väldigt lång tid då. Tio år ungefär helt enkelt. För att få reda på det här. För att så att säga utröna hur, de här, eller hur det här nätverket ser ut. Helt enkelt. Och eh, vi kommer tillbaka till vad som händer i Polen nu i samband med att de här trafikledarna grips då. Då blir det nämligen problem i den polska riksdagen. Då blir det polsk riksdag. Lite klämmande eller klämmigt sådär. Och eh, det är många saker som så att säga går igen historiskt. Och vi har tjatat om det här av och till och in och ut och från och upp och bak och fram. Det här med det brittiska kungahuset och eh, de här skatteparadisen och den amerikanska prinsessan. Det tror jag ni kommer ihåg i det här laget. Och Barbados, passande nog namnet på ett svenskt dansband. Dora, för det ska ju gå ihop allting. Så ja, de har sagt att nu får faktiskt, ja, tante Elisabeth backa helt enkelt. Det blir republik. Så enkelt är det med den saken och det blir ingen mer jurisdiktion över det där och det banksystemet helt enkelt. Det är slut med det nu. Och eh, det är väl ingen vågad gissning att det är någonting som kommer att eh, utspela sig på fler platser inom en nära framtid. Och man eh, kan väl säga att vi kommer tillbaka till det igen senare i det här. Det är nämligen så att eh, svenska intressen i Epstein-härvan har blivit inkallade av andra skatteparadis i de här sammanhangen. Och eh, vi vill gärna slå ett slag för det här att de här gamla så att säga, kolonierna, det är ju så alltså gamla brittiska kolonier som har, man, man har exploaterat och då har man haft telefoner, en telekominfrastruktur och man har haft en energiförsörjning alldeles säkert. Och den är i princip klockrent ombesörjd av en och samma part sedan 1900-talets början. Så enkelt är det med den saken. Och som sagt, Utrikesdepartement, underrättelsetjänster, infrastruktur och så vidare. Det är liksom inte jättesvårt det här. Och henne har drottningen som ...ja, statsöverhuvud. Det är en historia som är på väg att upphöra helt enkelt. Och eh, man tittar då på ja, böterna för korruption på jorden så kan man väl säga så här att de, det finns... Ja, situationen är ju ganska infekterad i Brasilien och där finns det här Petrobras det oljebolag då och eh, ja, för övrigt är det då en rena jävla svensk-kolonin med avseende på bolagen där. Så det är väl vad det är kan man säga ändå. Men på en hedrande Andra plats så ligger då Ericsson och på en tredje plats ligger Telia då. då När det gäller de här bitarna för böter och så vidare. Eller bötesbeloppen då på jorden. Och eh, sen kan man ju då så se, sen, säga att Alstom då det är ju en ABB-grej det också. Att man så att säga byter ut. Man har som sagt man har preferensaktier och man har optioner och så vidare. Så här att man döljer det här. Ja, så att säga, konstformen med bulvanverksamhet, det är vad det handlar om, the art of walking. Och ja, som sagt, det finns med, det Siemens finns i Finspång och som med vad det är. Så ja, det är världsklass på den svenska företagskorruptionen, men det är, konstaterar ju även Transparency International, så det är väl ingenting att Ja, ingen nyhet i sig, men ja, så vi påminner i alla fall om att det är så, att man ska tänka på att det är så. För att det ska vara möjligt att till exempel att bolag ska få de här exportkrediterna så måste ju exportkreditnämnden vara inblandad då, och som då säger det kanske om hur den institutionaliserade korruptionen är grupperad i den svenska statsförvaltningen. Helt enkelt. Och det är ju inga nyheter det heller naturligtvis. Men det gäller ju alltså att folk slutar tro på att det gäller, hjälper att rösta på ja, politiska partier i riksdagen. Som finns inom ramen för det här systemet. För det kommer inte att hjälpa. Nej, nej, nej. nej. Och, och det tror, kan man tycka då liksom att nu har vi provat det rätt länge och det har inte blivit så stor skillnad. jag har hoppat fram och tillbaka lite sådär. Men, någon stor skillnad har det aldrig blivit. Va? Och det är, nu är det dags att tänka till är Det verkligen det är inte den änden det här sitter. Alltså. Befolkningen har den ledning den förtjänar. Punkt slut. och Ska vi ha, ska vi ha någon annan ledning än den vi har då vill det nog till att vi gör någonting åt det vi kan göra någonting åt. Det vill säga befolkningen och att tro att ledningen ska göra någonting åt befolkningen för att ta bort sig själv. Men det kan vi nog glömma bort. Det kommer inte att hända. De är där för sin enskilda nytta skull och det är, liksom det, som är, det är det som är själva problemet i det här. Ja, Och då måste vi kanske tänka på att vi får nog göra någonting åt den enda som går faktiskt att göra någonting åt och som kommer betyda någonting. Annars kommer vi fortsätta att ha det vi förtjänar fast vara rätt missnöjda med det en stor andel av oss. Helt enkelt. Och ja, när den här, ja, så jag säga säga... Roten till det onda då, eller vad man ska säga, den här konflikten i Mellanöstern håller på att så att säga dras ut med ja, tänderna. Så ja, då blir det naturligtvis... Då flammar det upp så här, naturligtvis. Så är det ju. Och eh, när eh, det är så att eh, det är Hamas-raketer som skjuts. Då kan man väl säga så här, då säger väl det något om Hamas kanske? Vad det har varit för någonting. Och så får man väl tänka sig om man tittar bak över historien, har det här varit för någonting egentligen? Tänk att de aldrig kom på det där med indirekt eld på ett mer effektivt sätt alltså. Som vi har sagt tidigare, det har varit bra mycket mer än de här handjagade konstiga raketerna de har skickat in, fyrverkerigrejerna de har skickat in där som egentligen aldrig har ställt till någonting. Det går att köpa en ukrainsk, begagn... Eller, ukrainsk granatkastare på svarta marknaden helt säkert där nere. Det är alldeles bombis. Ja. Är för ringa pengar. Och det finns säkert de som du kan skjuta med 6-7 ja, kilometer alldeles säkert. Det finns bra räckvidd och det finns modern ammunition också som skjuter längre. Så det, det är liksom... Och då blir det mycket svårare för det här... Ja... Iron Dome då, för vad det nu är för någonting då. återöver det kan vi lämna därhän i det här. Och eh, ja, här i Sverige så har vi den gamla vanliga temat då. som sen Axel Oxenstiernas dagar i Norrland har vi ett Indien. Och eh, ja, det ska skäras ner i Norrland då. För det är där realvärdena produceras i det här landet i princip. Och eh, så har man lite andra idéer då. Så här, man måste ju hålla igång då i alla fall någonstans, på någonstans eller på något sätt. Då. Så då blir det offentlig konsumtion och då bygger man i Karlstad ut ett sjukhus då för 7 miljarder spänn. Okej, okay. i de här besparingssidorna. Ja, men det beror alltså på att det är den offentliga konsumtionen som måste bära upp den aggregerade efterfrågan i det här. Och sen har vi en annan liten intressant grej som vi ska komma tillbaka till som vi var inne på förra gången och det är den här AXE-växeln som kom till i Kina 1985. 1900, ja, man, man kan säga så här att den, den byggdes in där då, då 85 och eh, någonstans i början på 90-talet där så var det ett väldigt liv på kineserna när de kom på att sätta bakdörrar på de här växlarna så de blev avlyssnade. De hade betalat för sin egen avlyssning. De var jättearga. ja. Men de hade naturligtvis kommit på det långt tidigare. Och 87 då, då, då bildades Away Och man kan väl säga så här att det kan ha haft bäring på samma tema redan då då. Förmodligen. Och sen börjar den här, de här historierna med industrispionage och så vidare mot Ericsson och det var mystiska kineser hit och dit. Och så vidare och så vidare. Och så vidare. Men då, så blir det svårt då för, folk, eller för människor att hålla isär det här eftersom Kina i det här sammanhanget det är två entiteter, det är Kina och sen är det djupa staten i Kina. Men på den tiden då så när det här liberaliseringen eller gjordes mer fritt. Då är det väl lätt att tänka sig kanske att den här så att säga mera personligt giriga delen som ändå är alltså, reminiscenser från de gamla ostindiska kompaniernas mothandelspart i Kina. Då. att eh, ja, De var nog rätt utbredda då. Alltså, det var nog svårt att städa där helt enkelt, kan man säga. Det har nog tagit sin rundliga tid, precis som det har gjort i Ryssland. Det kan man nog vara rätt så säker på, faktiskt. Och eh, som sagt, 85 introducerades AXE-växeln och eh, det kan ju vara så här att eh, det här var ju väldigt speciella tider. Och 85 då åkte till exempel kommunistpartiet i Indien ur parlamentet. Det här indiska kommunistpartiet etablerades av någon som heter Palme med tillnamnet Dutt, Palme-Dutt i efternamn alltså. Och, eh, Ja, Han var och etablerade kommunism lite här och var kan man säga. Så här, man skulle nästan säga det där verkar ha varit någon form av familjär angelägenhet att etablera den här kulissen då. Och, och det var ju lite komiskt med tanke på att ja, när Lenin lämnade Sverige så stod högerledaren där och önskade lycka till helt enkelt. Ja, och Det här sitter ju naturligtvis ihop med ja, familjen Mannerheim och så vidare. Och även Ivar Thord Grey är inblandad i det här ordentligt. Det finns en räcka med folk och som vanligt i den centrala familjen, i hela hanteringen, den gamla vanliga, ingen annan. Och det här kommer vi att utveckla de närmsta veckorna. Var inte oroliga. Vi har redan gjort det många gånger och som sagt, söker du utanför bloggen så hittar ni det. Namn. Det bara slå namnen där och så kommer ni hitta hur mycket ja, artiklar som helst i de här frågorna. Och eh, Det kan ju varit så här då, om vi tar 1985, för det var ju faktiskt en lite intressant tid då, för 85 då var det kreditavreglering i Sverige. Och eh, en lite speciell detalj, det här skedde ju i november då, den här så kallade novemberrevolutionen då. Och, och sen gick ju lite snett då med full of Palm där på, i slutet på februari. Men det, det är ju också någonstans så här, det kan ju vara så att de här situationerna i Kina och situationen i Indien kan ju med rätt så stor sannolikhet spela en ganska stor roll. Och speciellt om det var det här kommunistpartiet blev sura då för att de åkte ur och de hade säkert en annan historisk handling på familjen Palme. Till exempel. Det kan vara en del i det här. ja, och Kineserna har just upptäckt att ja de har ju blivit liksom snuvade här någonstans. Det måste ju ha skett någonstans under 1985-86 och de bildar Huawei 87. Så det måste ju ha skett däremellan då. Och ja, man, man sätter då en fälla på Olof Palme uppenbarligen då. Det gör man ju med det här stipendiet till Mårten Palme då som man då åker fast för med skattemyndigheten. Det är garanterat så att det är riggat från cia sida. Man visste att det skulle bli så sådär. Och sen upptäcker då Jan Guillou det här påpassligt. och Han upptäcker ju alltid sådana här stora grejer då. Så det är aldrig riktigt han som upptäcker dem, men det är alltid liksom han som får äran för det sådär på något vis. Och ja, det är samma fina fenomen med Leif där som satt mitt i vid Geijeraffären som var... Ja, en bordellhistoria då med små tjejer och sådana här grejer. Ett tema som tycks gå igen i svenska sammanhang också. Det tycks vara... Så det var ju mycket politiker som var där enligt uppgift och, ja, och Olof Palme han ljög ju uppenbarligen i det sammanhanget. Det var det ingen snack om i alla fall. Men som sagt, han kanske ja, så att säga, kom på någon dag senare, mer att han skulle kanske gå en annan väg med sin verksamhet helt enkelt. Och möjligen kan ju då den djupa staten ha kommit på att han tänkte det då. Och sen blev det som det blev i den delen. och och hur som helst, han gick i fällan med skatteprylen och sen så var resten som det var. Helt enkelt. Det är en sak man ska tänka på och när det gäller den här historien så kommer den att skrivas om och det är inte bara bak till 80-talet precis. Utan det är nog ända bak till vikingatiden skulle man kunna säga. och Viking det var något man pysslade med helt enkelt. Det var vikingaverksamhet man bedrev, kort sagt. Och eh, en gammal sån här, ja, som vi tjatar om i hundra år, det finns bara människor, det finns bara beteenden. Det är vad som är då, då. och vikingar kunde alltså komma varhelst ifrån. Och det var liksom ingen, ja, biologisk enhetlighet på dem inte, på det sättet. Och det visar sig, och varför tar då andra eller utländska medier upp det här då och gjorde det därför att det är precis så det är. Medan då historieskrivningen i inte minst Sverige då gör gällande att det här är någonting annat. Man ser den här det är liksom romantiken i det här. Det odlas en romantik och sen blir det liksom ett för och emot. Man kan nästan ana att det finns en polariseringstanke bakom det här någonstans. Och det är klart att enkla skälar, de kör ju på det spåret. Det är ju som sagt ingen paradgren eller så att det ligger inte i deras intresse att tänka efter helt enkelt. Så och eh, ja, man eh, kan man väl säga så här att eh, när det gäller Jelaine Maxwell och vad som nu kommer så kan ju ingen missa liksom riktigt att det här finns, det finns mycket mer. Det nämns med Ja, så jag säger, inte bara vi som tjatar om Tulehuset men det, det nämns mycket om hennes far då, Robert Maxwell och den verksamhet han bedrev. Så det, det finns ju hur mycket som helst skrivet om det här. Och då är vi liksom inne i Tulehuset i princip rakt av. Alltså och andra världskriget och spioner och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och det kopplas ner till Israel och så vidare, och så vidare. och så vidare. Och så vidare hur lätt som helst. Alltså det är inga, Kalle, inga Kalle blomqvist krav på... Och för att fatta det där. Eller? Det, det, är alltså, det är rätt lätta grejer helt enkelt. Men hur som helst, när Jelaine Maxwell då börjar, så säga, det börjar andas om att hon erkänner att, då, så att säga, hon tillgodosåg Epsteins sexuella behov genom att skaffa de här och Det är liksom någon form av erkännande som börjar tonas fram. Då ska man dra öronen åt sig så här och tänka till. Då är det nog så här också i så fall att Eglaine Maxwell köper sig en biljett till en mycket, mycket, mycket lindrigare påföljd än annars. Men då vill det ju liksom till att det är något rätt rejält också som hon har att komma med. Som vi sa tidigare här, alltså det, är ingen, det är ingen som köper vad då, liksom för varför? Kommer något som betyder något? Ja, ur ett större perspektiv helt enkelt. Inte några jävla ungar och någon gubbe liksom. Det får fan vara lite rejält här nu alltså. Och där ska man tänka på. Det var inga småhandlare som åkte till Epstein och så vidare. Och om nu Glenn Maxwell har ärvt pappas filer. Pappas lilla informationsbibliotek. Och det har hon gjort. Det står ju så. Det var ju Robert Maxwell som hade hand om Epstein från början och glän tog vid. Ja, och nog fanns det eh, statsöverhuvuden cirkulerande runt det där efter hon kom in i bilden. Det är helt säkert. Så är det ju. Och Det är liksom inte frågan om de här småhandlarna och att några ja, sunkiga pedofiler som se sig själva och så vidare. Det, det är inte det det här handlar om alltså. Det här är mycket, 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 mycket större. Mycket, mycket större. Och eh, ja, det ser ut som hon har börjat så att säga prata i de här sammanhangen. Och så börjar man så att säga kratta manegen för att hon har gjort det. Opinionsbildningsmässigt. För som vanligt då har man opinionen med sig. Fine, man kan göra vad man vill, har man den inte, så då är det som det är. Och när man säger då så här att 6 av 9907 individer hade covid-19 på Umeå universitet. Mm. Ja, ja. Då kan man säga så här, nu har man börjat kratta manegen för något annat här också. Och det blir ju inte bättre när den skrämmande siffran noll visade sig gälla för hela Nya Zeeland. Det verkar inte så bra kanske. Och i samband med att det här är människotillverkat, då börjar det bli riktigt dåligt. Och när det nu kommer fram på mer bred front att det här är ju liksom en opinionsbildningsmässig grej till uteslutande delar. Ja, då. Då befinner vi oss på den här fredagen 18 i september 2020. Och då kan man nästan börja skratta, för det här blir bara värre nu. Och, och så, vi sitter inte på hedersläktaren för att betrakta spektaklet. Nej, det är vi som springer in på arenan här och, och jagas av massa lejon. Det är vi, alltså svenska befolkningen. Och det är ju en tråkig historia. Det är... Inte mycket att be för. Det blir bara bättre naturligtvis. Det visar sig att AstraZeneca, det fina läkemedelsbolaget, har naturligtvis aborterade foster i sina vaccin. Då. och testar testerna också. Då. Det är väldigt bra. då, De här köper man då företrädesvis från Sverige. då Det är naturligtvis jättebra. Det ska vara motivera den här fosterhandeln. då, då. och, och det är, Naturligtvis är det så här, eftersom det här ska bli... Eftersom det är så otroligt bra och populärt vaccin. Det ser man nämligen på försäljningssuccén. Så att säga att till exempel att svenska staten köper ser si ju så många av det här. Och Därför ser man att det här är väldigt bra och världsräddande vaccin. Så, och Därför måste man faktiskt upprätthålla den här fosterhandeln. Även om det kan tänkas lite varligt, eller tyckas vara lite så vara här moraliskt... Ja tveksamt eller svävande eller så. Mm, då har man ett fint motiv till det då. Och En annan stor aktör i de här sammanhangen det är ju den här förnämliga organisationen bland Parenthood med, med Margaret Sanger i botten då för länge sedan där på 30-talet och så. Mycket trevlig människa. Googla gärna eller sök gärna på, på, på bloggen där, carlnorberg.se, margaret sanger får ni se. Det behöver knappast beskrivas tydligare än så och eh, det är ett riktigt Jävla kråkbo alltså. Det är, ett, ett, det är moralisk förruttnelse bortom vad man kan tänka sig nästan alltså. Det skulle Black Lives Matter tycka om de visste det, men de vet inte det. Men det är ju samma, samma jävla demokratsida sida då. Det är Hillary Clintons idol det här, för övrigt. Och hon är ju en tillskyndare av Black Lives Matter. Och hörde du om? Hon, hon, hon säger ju, alltså det är hennes idol. Och, och nu sitter de och skriker om Black Lives Matter och Margaret Sanger och sa att det är ogräs, svarta människor, som måste liksom reproduktionsbegränsas, punkt slut. Liksom. Ja. Ja, man kan ju tycka att det låter lite inkonsekvent på något vis det här. Och, och det låter inte särskilt humant faktiskt. Nej, men hur som helst, det är vad det är. Helt enkelt. Och de här gamla grejerna, det går som sagt tillbaka till Rasbiologiska Institutet, det första Rasbiologiska Sällskapet i Sverige 1906 och ja, mellan 1906 och 1910 ska man väl egentligen säga då. Sen så Rasbiologiska Institutet som bildades på Uppsala universitet 21 då. Och sen blev det här förlagat i Kaiser Wilhelm-institutet. Och det, det sedermera så blev det Max Planck då, men Kaiser Wilhelm-institutet då sig av en, eh, ja, Ernst Rudin då, grundat på något som hette Hermann Eugenics Congress i augusti 16-23 augusti 1932. Då då. Och Adolf Hitler han hade fortfarande ingen rasideologisk ras teorem eller ideologi, utan det fick den här Rosenberg slöjda till ordentligt då. I den månaden hade då inte gjort det tidigare, det vet vi ju inte riktigt. Så därför är det är inte så någonting som de skyltar med på det sättet. Hur som helst, eh, vår gamla käppest EU kommer naturligtvis att införa tuffare sanktioner på Ryssland. För eh, Nord Stream säger man så här. Det får vi se hur det blir med den saken. Möjligen är det så att EU har att fundera på för eget vidkommande och sin egen existens i det här. EU är ju naturligtvis ett gammalt CIA-projekt och det är på 50-talet och vilka som satt i ledningen för de här grejerna då det är samma gamla vanliga från Salvan Cromwell och de hos sin sida har sina bekanta i den här sfären och ja, naturligtvis är det på det viset. Den sämsta dagen i någons yrkesverksamma liv var när det var Brexit-omröstning. har ja, man sett på fan ja! Ja, och det här är ju liksom samma vi jävla visa från ett och annat håll. Och därför är det inte, så det är inte skitsvårt liksom om man säger så här. Men vad har de gjort för några stora projekt de här dårarna nu då? Alltså under, under de här, vad ska vi säga, 70 åren? Eller vi säger, ja, vad 70 åren då? Give or take då, 75 år. Från Bretton Woods och nya, NVO eller New Order då. Ja, vad har de gjort för några stora projekt? Och ska kan man ju räkna upp dem då. Och det är klart att, ja, tar man den här tidsaxeln som vi tittar på när det gäller då Bank of International Settlement så är det ju ganska bra hållpunkt. Och sen kan man ju dra ut ett antal paralleller, man kan ta till exempel då Indien och senare Kommunistpartiet. Och så kan man ju dra den här ännu längre bak då och se när det här började, då är man ju bak då i början vid Thule och så tidigare ändå då. Och Thulesällskapet har ju alla förstått nu att det kommer ju tillbaka, det dyker ju upp överallt nu. Faktiskt inte bara på våra sidor här som vi håller på och tjatar om. Eller jag som sitter här och mal och mal och mal och mal. Men hur som helst. Det är i alla fall så att de här parallella förloppen då, sekvenserna i dem. Då man mäter ut dem och tittar. Vad har, vad har det till exempel då det här busgänget gjort för några stora prylar? Det en, en sak är ju Atlantpakten då. En sak är kanske inrättandet av CIA, men då var det som liksom ett kraftigt beroendeförhållande från Dalsbröderna till Investor redan då. Och det syntes ju om inte annat på försvaret i de här Safe harbor förhandlingarna eller förhandlingarna gällande Boschaffären till exempel. Och allt som var kring det här. Och jag menar att, att man går loss från Hela Nuremberg-processen när man ändå, det ändå står i en svensk offentlig, statsoffentliga utredningar, 1999 kolon 20 194 När det ändå står rakt av liksom att de tänker avyttra aktier i IG Farben, och det är alltså moderbolag vi snackar om här. Ja. Jag menar man kan inte äga moderbolaget eller så mycket som man kan köpa en jättestor bank och, och, och påstå att man är helt utan inflytande. Det går inte helt enkelt. Nej, det finns inte. Och Dessutom är det inte vilken jävla skitbank som helst. Alltså, det är Varbor i UBS idag. Alltså. Fortfarande. Och Det är ju liksom Varbor som startade Fed. Det är den Varbor, inte någon annan släkt Varbor. Den här Varbor-familjen finns i Sverige och fanns i Sverige då. De satt tillsammans hela gänget där i riksdagen då. Ja, så alltså, hela skocken alltså med eh, Wallenberg, Warburg och så vidare. Och det var ju Karl Warburg som startade Nobelbiblioteket om ni inte hade koll på det då, byggde upp det och så vidare. Det här är ju intimt sammanflätat på ett jättelitet antal människor. Och, och så säger jag så här att, jo men de här som var visserligen brorsor då, då så där, eller i allra värsta fall kusiner, de kände inte varandra. Jaha. Ja, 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 visst alltså. Ja, och, och, alltså du kan, familjen Mannerheim, där, liksom, där brorsorna slåss på varsin front. liksom. Det, och sen säga så här, det här är ingen teater. De slogs i krig mot varandra, då, eller i alla fall så. Men så firar de jul ihop sen, då, eller hur fan tänker de? Om man ska, det, men det syntes ju inte på den tiden på samma sätt naturligtvis. Det är klart att det inte gjorde. Det var inte liksom exponerat, inte alls, inte ens närheten. Och... Eh, Ja, det är så att, men det, på temat löjeväckande så blir det ju naturligtvis bara värre då när Ulf Kristersson som är då, vad ska vi säga, skenhelheten inkarnerad skulle vi kunna säga, hans så säga, affärer har ju verkligen kvalificerat honom till partiledarposten. Så alltså de har ju gått på meriterna där, uppenbarligen med lägenhetsaffärer hit och dit då, naturligtvis. Och eh, han har även varit i tillståndsfrågor i restaurang och nattklubbsammanhang. Så är det också. Det är helt säkert att han är det faktiskt. Det är bombis. Och eh, det här är en, och det var liksom en känd omständighet redan då faktiskt. Det var så också på den tiden. Och eh, nu vill i alla fall Kristersson utvisa gängkriminella utan dom. Ha, och Ja Ja, så att säga, visa erfarenhet. Men det låter väl nästan som man har tänkt sig att då tar man in en skock kriminella och gör massa brott och sen utvisar man dem utan dom sen då. Så blir de ju inte dömda i alla fall, det är ju helt säkert. Eller hur, hur tänkte han? Vad, vad är liksom, Han ska väl utvisa dem av en anledning? Ja. Eller? Ja, Du behöver inte ha någon rättegång, det bara slänga ut dem för mordet eller vad de gör. Eller hur har han tänkt sig här? Men, men det är svenskt alltså. Det är svenskt. Och det är stockholmsbyråkratiskt bortom... Man tror nästan inte att det samtidigt märkligt att det här svenska folket inte tycker liksom att... Det, eller ifrågasätter mer vad egentligen de, Vad säger du för någonting? Alltså hade det varit någon liksom... Jag säger inte att man ska gå dit som ge en smäll liksom, eller en, en lavett liksom. Men fan! Det, det får ju vara slut med de här jävla barnsligheterna! Det, det är ju som töntigt! Rakt av. Alltså jag vet inte om... Ja, det får vara liksom, nu med lite andlig spänst och själslig resning skulle vara trevligt att se hos det svenska folket nu. Inte bara sitta där och kura liksom och vara rädd. Och, och det kan jag säga så här, är det någonting som jag retar mig på så är det alla mess jag får. Om hur folk ska rädda sina pengar. Det här är inte det läget i världen, om man säger som så. så. Ja, men man kan väl rädda sina digitala tillgångar på en dator. Om det, och sen kollapsar samhället så får man se hur mycket användning man har för dem egentligen. Vad ska man göra med dem? Det finns ju inget sammanhang de är tillämpliga i längre. Det är liksom det i baklänges. Och varför jag säger så här att folk förstår inte att hälften av en fjärdedel är en åttondel. Det är precis som, de har lyckats med konstigt att vända på tankeförmågan hos svenskarna. Det är ju jättemärkligt det här. Jag menar det är inte sådär skitsvårt att konstatera att det är så. Men det är inte riktigt jävla lika lätt att vända det här på en gång och speciellt inte när det finns lite känslostyrning på det och folk redan har tagit fart och säger äh, det är det muslimernas fel. Och du vet fast det står i Ja, dagens på SVT där då att... Eh, ja, Södertäljenätverket och jag kan säga så här, jag har haft en del med Södertäljenätverket att göra. Eh, under då... Ja, 2010-talet där. Upp till ja, 2000-2010. Och... Eh, ja... Jag, jag ska ju säga så här att den här beskrivningen som SVT gör, den passar ju klockrent in på... Familjen Wallenberg såklart, va? fast i mycket, mycket större skala. Den, den passar något mindre in på det här gänget från Södertälje. Som för övrigt inte sällan hade liksom en rätt så bra heder i sig själva. Och Det som är anmärkningsvärt med den här artikeln, också, en av de sakerna, vi kommer tillbaka till den, det är ju faktiskt att de där är ju kristna då. De här. Och, men, men halva befolkningen i det här landet det kommer Så ser man vad som händer när man släpper in muslimer, det är islams fel. Det är ju så dumt det De här människorna är ju... De är ju liksom, långt mycket mer kristna än vad sekularis, sekulariserade svenskar är. Men de får skulden för att vara muslimer. Det är ju liksom, det är också så typiskt svenskt. Det är klockrent helt enkelt det också. Och, och man, Ja, vad ska jag säga? Det är svårt att tro att det... Ja. Vi hade en artikel här för ja, några veckor sedan om... Eh, här är Epsteins kopplingar till Sverige. Där flaggar man upp då för... Eh, ja, olika... Ja, så att säga... Inputs här. Men det är ju ingenting om Thulehuset. Det är ingenting om Robert Maxwell till exempel. Det är ingenting om underrättelsetjänster. Det är ingenting om att det här är business överhuvudtaget. Det är det ju inte. Utan det är bara liksom pedofilprylen och då naturligtvis att han har gett pengar till Handelshögskolan. Men man kan säga så att drar man in Tulehuset och allt det här i det här då kan man börja förstå varför Handelshögskolan finns med i ekvationen. Och varför Investor finns med i den här ekvationen också. I så fall och därför aktar man sig för det naturligtvis. Men man kan inte låta bli, man måste hela tiden skademinimera. Det här går igen nu, det här, den här var ju uppe för ett par veckor sedan när vi tog upp den går igen och bara därför, för vi visste att den här skulle komma och det kom mycket riktigt idag. De tittar ju på det här, på de här sidorna och följer mysen och sådär såklart så de vet vad de ska skademinimera någonstans. Det är ju lite komiskt sådär måste jag säga. Och det kan ju låta lite raljant men ja, det är ju i alla fall så det blir så vad fan liksom. Ja och eh, Naturligtvis när... Ja, vad vad fan ska man säga? Liksom SVT då naturligtvis. Det är ju mest SVT, Expressen och Aftonbladet som är liksom de stora trummorna och strålkastarna. Och då är det ju för jävla dumt. Alltså det får man säga. Och att... Eh, ja, vad skriver de då så här? Ingen toppchef straffar de senaste 30 åren. Hör experter om Sveriges korruptionslagar. Jag sa inte. Men innan de här, för 31 år sedan, då jävla straffades det. Jaha, prova med sen 1648 och västfaliska freden. Det har inte hänt så mycket sedan dess, helt säkert inte liksom. Nej, då, det sades bara då liksom vid den tiden här att, i Norrland har vi till Indien, punkt slut liksom. Mm. Och, Louis De och Axel Oxenstierna handlade med slavar, de hade slavbörs på saint Bartholomé ja. <laughs> ja, ja, men då så. Då kan man ju säga så här. Om det här fenomenet är så känt att en expert på internationell idrottskorruption till exempel och lite annan korruption också är, använder då Sverige som exempel och Stockholmsbyråkratin. Ja, och det är liksom... Och han tar då tiden, de här Stockholmsbyråkraterna har funnits så här länge och det här klippet har vi lagt upp ett gäng gånger alltså. Ja, och det, då är det väl inte läge kanske att och, och, och säga så här, men det är 30 år, det var ganska bra här tidigare alltså. Okej, 30 år sedan, men man säger så här då. Jög Olof Palme i Geijer-affären eller Olof Palme inte? Punkt slut. Ljögs det angående Boforsaffärerna på 80-talet? Ja eller nej, helt enkelt. Ljög Per Albin Hansson? Han ljög i alla fall så mycket så Karl Gerhard skrev en låt om ja, Per Albins demagogi groggig vals Jag tror vals kan betyda lögn i det fallet, rätt så säkert. Ja, och i den finns det hur många textrader ja, det, ja. Det är vad det är och det här är ju liksom skrattretande och det är helt säkert att även om inte alla skrattar åt det och tycker att det är för jävligt så är extremt många fler medvetna om det utomlands än vad den svenska befolkningen i gemen tror och förstår. Och eh, ja, det är ju framme då nu att eh, den som finansierade Jeffrey Epstein var Robert Maxwell, alltså Glenn Maxwells farsa, precis som vi har sagt. Det är ju uppdagat i den här rättegången som pågår då i det här. Och ja, det kommer att komma upp mer och Grain Maxwell kommer att sjunga. Hon behöver inte komponera. Det lär finnas så det räcker och bli över. Det är helt säkert. och det kommer att kunna styrkas med underrättelsetjänsters informationsbaser. Det finns garanterat dokumenterat på hur många ställen som helst. Och eh, Det är en komisk grej naturligtvis. Vi har sagt att Israel kommer att haverera i sin nuvarande tappning och det kommer att göra. Och Det är bara frågan om hur välordnat det här ska gå till och det är ingen som tjänar på att det blir något jävla kaos åt något håll. Men en något mer demokratiskt sinnad ordning kommer i alla fall att komma i den delen av världen. Och det kommer att sekulariseras islam också. NATO kommer att falla och EU kommer att falla såklart. Och eh, ja... Det var protester häromdagen då när inför den här avstängningen som äger rum idag. Då. Och Nu är det tre veckors nedstängning i Tel Aviv. Och det innebär att civilbefolkningen ska hålla sig inom ett antal meters radie från sitt boende. Det och sin sida innebär ju att det är ju, blir ju som lite låst läge om det är så då. Och den djupa staten kan ju inte gärna börja gapa om att ja, vi ska, de ska flytta på sig ner i skyddsrum eller de ska göra ditten eller datten. Det går ju inte heller i det här läget. Så där kan man säga att det går från halvskarpt till skarpt läge idag faktiskt. Och eh, kära Joe Biden, han är ju lite sent på bollen. <laughs> Inte bara i tanken skulle man väl kunna säga då. Och eh, den här veckan har det faktiskt varit så illa att Kamala Harris har sagt eh, Kamala Harris administrationen öppet. Och eh, det är väl knappast troligt att det går så långt. Och ska man tro Steve Bannon så kan vi helt enkelt ja, bara glömma det. Och Han har en analytisk strategisk förmåga, eller strategisk analytisk förmåga, som faktiskt sträcker sig rätt mycket längre än vad väldigt många människor klarar av ens att försöka göra en bedömning av. Det går liksom inte att göra så. Det är lite grann som det här när de säger så här, du måste ta det här rakt och enkelt och hit och dit och så vidare. Men nu är det ju så här att det finns en anledning till att man inte börjar i gymnasiet när man är sju år. Det, det är liksom ingen mening, vet man inte vem Kamala Harris är, kan man liksom inte lägga en halvtimme sån här klipp och för förklara det, det går inte. Och ska man förklara då, ja, Planned Parenthood och att det ja, skapades, internationella Planned Parenthood skapades av RFSL då på 30-tal, svenska RFSL då. Och så vidare. Man ska se upp, det, det går inte, alltså har man inga förkunskaper så har man inte det. Då får man titta och, och skaffa sig förkunskaper. Det går inte. Man kan inte börja hela tiden dra ner till nivån för om man ska komma med. Då kommer man aldrig någonstans. Helt enkelt. Det är liksom inte så att det ligger något självändamål i att göra sig oförstådd. För då hade man inte gjort det här överhuvudtaget. Men hur som helst. Joe Biden är inget ämne för att bli president. Det kan vi konstatera och han kommer inte att bli president. Helt säkert. Och den här skockeln med grejer som hänger över honom som fallbilar här. ifrån Obama-affären som håller på att vecklas upp nu och att Obama möjligen har gjort så att han ska få gå eller vila i frid. Då. Han var som gjort för att vila i frid. Ja, Karl Gerhard en gång. Han eh, kan ju komma med den här boken i anledning av att just Joe Biden och Kamala Harris inte är några aktuella spelare i den här saken om man säger som så. Då. Han kan ju också ha gjort som Glenn Maxwell. Det ska ju inte uteslutas heller faktiskt. Och det ska väl så säga, det kan man ju tänka sig att bokens innehåll även har en anpassning till då. Att ja, Tidpunkten för publiceringen är inte tillkommen av en slump, skulle man väl kunna misstänka i alla fall. Och eh, ja, nu har det gått så långt så ryska talmän i duman, då, statsduman, Volodin där, han säger att eh, hela navalny caset är en bluff, rakt av alltså. Och det är väl inget sådär klent uttalande på det sättet. Vad... Ha. Det är väl så att eh, om ryssarna säger att han inte var kontaminerad med någonting så ja, då har väl de fog för att säga det kan man tänka sig. Och att han var kontaminerad när han kom till Tyskland, det, ja det får väl så att säga utvisas i så fall och sen får det väl så att säga utrönas vad som är vad i det här förhållandet. Men jag har svårt att tänka mig att de ryska underrättelsetjänsterna och den ryska regeringen är så korkad så de inte förstår att det här ska kunna bli fallet, precis som vi sa från början. Det måste finnas en så att säga backup för den här utvecklingen vi ser nu. Man kan liksom inte vara så godtrogen så man tror gott om det här gänget efter allt vad de har ställt till med. Det räcker ju att lyssna på den här senaste stundens utvikelser i den saken. Så det är det svårt att tro liksom att någon ens kan drömma om Och lita på de här dårarna alltså. Det går alltså inte. Och här hemma har vi då enhörningar och regnbågar och skattkister. och så vidare. Och allt det här. Och börsen rusar mot nya rekordnivåer i takt med att AP-fonderna får ha en större andel risk. Alltså. Men det är fantastiskt. Vad kan möjligen gå fel här? Ingenting såklart. Sky is the limit. liksom. Ingen behöver jobba. Alla kan sitta och tjäna pengar på börsen bara. Men så är det ju, eller hur? I Sverige. Ja, och ja, som sagt. Det är... Ja, det är som det är. så. Här. There is no alternative, är det ju så. Förkortat så att Därför måste de till börsen pengarna. Det är finansiell tillgångsprisinflation. Alltså det finns inga realekonomiska investeringar att göra med avkastning på överhuvudtaget. Räntekostnadstillväxten, räntekostnadsnivån som ackumulerats i realekonomin är för stor. Den dränerar realekonomin på likviditet och den krymper och krymper och krymper. Och ja, varför kan inte alla jobb ha bank i en ekonomi? Det är inte svårare än så, egentligen. Det är ju lite tråkigt dock att inte fler kanske ser det rätt uppenbara och det kan man tycka är lite sådär. Ja, ja. <här> Vad händer då, då med? Jo, SVT går till attack nu här. Nu är det dags att... ja, faktiskt. Mona Sahlin om romansryktet i sin livvakt. Allvarligt talat, alltså. Är det inte dags att låta kärringen vara i fred? Alltså? Eller rättare sagt låta det svenska folket vara i fred. Måste de damma av henne? Vad är syftet? liksom? Är det att förnedra den svenska befolkningen? Vad är det frågan om här? Det är jättetråkigt. Det är alltså inget styrketecken. Det är inte så många, tror jag, som faktiskt med handen på hjärtat säger att det vore allt fint med Mona som statsminister. Jag är en ingen, vad var hon sa, fuskare, skojare. Ja, äh, allvarligt talat. Det, det där är inget styrketecken. Det, det är i den schatteringen då man undrar så här att ja, det där är nog inte ägnat att bygga något stort förtroende för systemet i vart fall. Det kan det omöjligtvis vara. Alltså så dåliga opinionsbildningsstrateger kan det inte möjligtvis finnas. Som är avlönade för det i vart fall. Samtidigt så pratar Sergej Lavrov om eh, historien inför journalister för, inom ryska medier och en sån här question-answer-session där. Och han pratar naturligtvis om eh, situationen kring det andra världskriget för det är ju en sån sak som det är mycket om det här med historien som måste så att säga göras om lite grann. Men, och varför måste den göras om? Därför att någon har ägnat sig åt att beskriva historien på ett tokigt sätt. Så kan man ju säga då. Och eh, det här är ju någonting som Sergej Lavrov väljer att nämna. Som och samma sak med Vladimir Putin väljer att nämna då. Att det här blir det så att säga, viktigaste årets... ja på, hur lång tid som helst och den viktigaste händelsen det blir då de här jubileet efter det andra världskriget helt enkelt. och Det andra världskriget är ju en förlängning på det första världskriget och en upptakt till det kalla kriget. Och, ja. och Josef Stalin sa då att de här handlingarna med Raoul Wallenberg de skulle användas för att idka utpressning mot de personer som hade samverkat med nazisterna sedan långt före 1938. Och 1938 är ju det datum då som ja, Vladimir Putin och Sergej Lavrov väljer att, så att säga, beskriva den här undfallenhetspolitiken. Och det berodde ju på naturligtvis att Hitlerprojektet gick ut på att ta Ryssland så det var väl inte så satans märkvärdigt i grund och botten då. Och, ja, det här är ju så lite klädsamt, alla såna här grejer, ja, sopas under mattan och det får det ju någonstans vara slut med nu. Och eh, då är det ju så, så att eh, han eh, säger då att eh, ja, alla våra ja, så, så här, nyckelargument är baserade på dokument. Då. Och då är det väl en bara en liten tidsfråga då innan de här dokumenten eh, kommer. i... Eftersom inte väst vill samarbeta då, så säger säga något som helst sammanhang utan istället sätter andra sidan till. För de förstår ju naturligtvis att det är väl inget roligt om de sitter och har det där som haka på sig. Eller att de får göra som de säger hela tiden. Ja, de får ju göra vad de kan nu helt enkelt för att ställa till det här. Men det går ju inte så bra eftersom det förstår ju ryssarna hur lätt som helst. Och kineserna och alla andra också. utan den svenska befolkningen bland annat då. Och... Eh, Ja, vi vet ju att eh, för vårt vidkommande så står vi där vi står och eh, det blir ju så här lite halvpinsamt. Vi ser ju hur ja, Hans Wallmark och det här gänget då har vikt ut om Novichok och om Navalny och så vidare. så, här, så kommer Navalny själv ut då med några sjuksyror eller om det är släkten då i mun med munblöja och hela programmet där. Och nu har de bevis då liksom. Ja, för att det var novichok förgiftning då. Mm, då har han har en vattenflaska som de springer runt med. Och bara, mm. Det behövs ju inte så jättestora mängder av det där för att det ska bli lite tråkigt här och var om man säger som så. Men ja, klart, det är klart Colin Powell kom undan med att sitta med en sån här glasbehållare där och skramla med bitpulver pulver i och säga att det var sarin. Inne i kongressen. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är liksom... Det är det som det är nu. Nivån är som den är alltså. Det är buskis. Riktig buskis är det. Och eh, som sagt, det här kommer ju att accelerera nu. Och eh, vi slår ett litet slag för det här. jag lyssnar faktiskt på den här intervjun som Tacke Karlsson gör med Steve Bannon innan den försvinner. Alltså, Steve Bannon är en mycket speciell person. Rätt udda typ, får man nog säga. Han passar inte in så där riktigt. Men han är extremt smart den här liraren alltså. Han har ett analyssinne som är inte som alla andra har, då, om vi säger som så. Han har ett vidbo, en vidd på perspektiven som sträcker sig. Ja, det är långt alltså. Det kan man se. Om man kan se det, kan man se det. Och det är väl det som är svårigheten. Han verkar mest... Eh, ja, lite konstig sådär. Helt enkelt. Men eh, det är ingen dumskalle och väl värd att lyssna på. Notera Tucker Carlssons hållning till Vanån. Han vet precis vad det här är för någonting. Det är lite kul att se faktiskt. Det måste man säga. När det gäller Bolivias interimspresident så ställer inte hon upp i valet. Det här är ju lite speciellt det också. Och eh, vi eh, får väl säga så här att eh, Ja, situationen i Bolivia, Colombia och så här. Den är ju väldigt, väldigt, väldigt. Alltså, titta på företagen, titta på strukturen och vi ser vad det är för någonting. Och sen tittar vi hur det här måste hela tiden koordineras. Man kan säga så här, när El Chapo, Joakim Gustman, lämnas ut dagen efter Donald Trump svärs in som president. Ja, och vad som händer med Mexiko. Om vi tar till exempel att Venezuelas president söker politisk asyl i Mexiko. Och Mexiko har haft klara svenska influenser under lång tid. Så den politiska situationens förändring i de här länderna hela tiden, den är beroende av varann för att kunna köra utvecklingsförloppet som man vill. Och det är lite speciellt. Och så har det nog aldrig varit i så stor utsträckning som det är just idag. Därför att det går inte att bekämpa en global företeelse som den djupa staten effektivt om man inte gör det samfällt. Den, den flyttar bara speltrycket i så fall till något annat. Och därför måste det här hela tiden koordineras. Och det gör man faktiskt på ett eh, riktigt, riktigt bra sätt. Det är ingen snack alltså. Vi kan nog se tiden an att det inte bara då i frågan om ja, skatteparadis och brittiska kungahus och så vidare som det kommer att dra till. Vi kan ju säga så här att när Aftonbladet säger då att man ska ta in den här Eva Dubin då och ja, då är det så här. Någon tar in henne och det är ett sånt skatteparadis som gör det. Det är inte amerikanska staten heller så det ser ut. Så det här kommer ju liksom att vävas ihop. Och det är ju inte så att det saknas kopplingar mellan till exempel Swedbank, penningtvätt och så vidare i de här. Snurrorna. Gulnara, Karimova, Telia, Hillary Clinton, ja, bidragen där. Och sen har du hela räckan räcka med Lotterit och så vidare. Och allt det här. Lundin och så vidare, och vidare. Det är ju liksom inte... Det, är ju, det, det interagerar så det liknar ju ingenting alltså. Och eh, Sverige är lite obetydligt. Och vi, jag tror nog att... Eh, ja. Tullhuset är någonting som vi inte ska glömma bort helt enkelt. Och jag tror att det kan bli tjurigt. Vad det lider för många nu. Och hänga med. Och Om man inte ens anstränger sig så kommer det absolut inte vara möjligt ens. Alltså. Och, och det blir bara värre sen då i så fall. Det kommer att se ut som fan i skallen på folk. Och det är ju ingen, ingen, det är inget bra läge liksom. Och det får man försöka förklara efter förmåga och situation nu, i vad som kommer. För det går inte. Och det är klart att Sergej Lavrov sitter ju inte här i de här dagarna under den här tiden och säger som han gör om han inte menar någonting. Det är klart han inte gör. Det är bara så. Och ja, Expressen börjar prata om de här nätverken ordentligt Och det är ju som sagt, det är ju, ja, de har tagit del av en hemlig utredning och då undrar ju vända av direkt då naturligtvis. Det har varit jävla gnäll på Julian Assange för han hade ja, publicerat hemliga utredningar och vi antar naturligtvis att det måste vara samma sak som gäller för Expressen. Alltså då. De har väl inte heller rätt att befatta sig med de hemliga handlingar på det sättet allra minst publicerar de på det här sättet. Det, det verkar ju jättekonstigt. Eller är det, alltså, är det avklassificerat? Eller vad fan menar de här egentligen? Alltså det är, först på, det är fel på första raden redan och sen blir det bara värre, blir ännu dummare hela tiden. Och det är ju liksom det här trista som vi började med. Alltså. Folk klarar inte av att se hur en åttondel förhåller sig till en fjärdedel och varför. Det är så jävla dumt. Det är De tänker baklänges liksom hela tiden. Och vi kommer tillbaka till då att Ja, det är bråk om några djurlagar. då Minkfarmar verkar det i Polen. Det är därför den här polska riksdagen är på väg upp nu då, då. Och jag vet inte om det är någon som håller på och försöker vara ironiskt humoristisk här. Alltså, men det är ju lite komiskt. Så nu är det risk att den här djurlagstiftningen fäller hela regeringen i Polen. Ja, men det är liksom lite på. Ändå. Det måste man ändå säga. Och eh, ja, Man gör någon variant här i Sverige. Man försöker... alltså säga Man, man, man torgför så här i alla fall. att Man mildrar lagen som ska stoppa miljardflöden till kriminella nätverk. Det där är ju, kan ju inte vara sant. Liksom. Det, vet, det fattar vem som helst. att ja, Det är nog på något vis tvärtom här då. då. Och möjligen är det väl så här då när man ska då så här ålägga betalningsansvaret för moms på köparen istället. Att det, det eller vad ska jag säga, det ska nog inte utesluta att den kreativa bokföringen kommer utvecklas avsevärt i de sammanhangen. Helt enkelt. För det är ju trots allt så här att nu måste ja, så att säga, etablissemanget hålla igång ekonomin antingen de vill eller inte. Och för svenskt vidkommande så är det liksom inte något... Alltså, det kommer inte gå att ta in skatt i samma omfattning för det dräneras ändå genom stagflationen då eller deflationen i realekonomin. Och... Eh ja hyperinflationen i, bland de finansiella tillgångarna då, eller den finansiella tillgångsprisinflationen. Så det kommer liksom inte att fungera att göra som tidigare. Då måste man så att säga öka likviditeten på något vis. Så då kan man ju säga så här, ja, då känns det ju som att det ligger i farans riktning, så att momsen kommer att få stryka på foten i det här för att hålla likviditeten igång överhuvudtaget. Då får de väl fuska folk då i så fall. Det känns ju ungefär som att det hamnar någonstans ditåt. Helt enkelt. För det är inte så att de inte förstår vad som håller på att hända, det gör de absolut. Annars skulle de inte låna sig till den här skitteatern överhuvudtaget. Och för att ta lite gulliga grejer då, så här på slutet, så har man hittat en 400 år gammal ja, båt på, så att säga, botten på Östersjön inne i Finska viken då. Och Ja, vad ska man säga? Det är så att säga ett verktyg för den tidiga globaliseringen drar man till med i ryska medier. Ja, men eller hur liksom? Och de, för, de fina vattnen har gjort då att det här äts inte upp så mycket och så vidare. Och så. Det finns ju andra båtar som har legat länge över botten sen den tiden skulle man kunna säga. Och ja, ingen nämnd och ingen glömd naturligtvis. men i de här tiderna så kan man ju säga att Estonia kan vara ett exempel och vi ska väl inte säga att Vasa var ett annat exempel, så det är inte så. Men ja, vi, så att säga, ja, det nederländska entreprenörskapet ökade gradvis kontrollen över havshandeln från Hansan och så vidare. Ja, och så då är vi tillbaka på de ostindiska kompanierna igen och så är vi där vid Axel Oxenstierna redan då. Och eh, skarpt läge alltså på Israelfronten just nu. Det går mot en brytning och vi tror inte att det här blir så särskilt mycket mer dramatiskt i den delen än vad det redan just nu är. Okej, okay, det kan pff, lite sådär blomma upp, men inga strategiska stora förändringar och det kommer inte bli några stora reguljära konflikter heller framför allt. Det är helt uteslutet. Helt uteslutet. Och med det, ja, kära vänner, återigen en eh, fredag avklarad i upplysningens tecken och eh, varmaste tacket till alla ni som eh, följer det här och alla ni som tittar på karlnorberg.se och försöker fördjupa er, alla ni som stödjer på Swish och Patreon och framförallt ber era vänner att prenumerera på Youtube-kanalen. Det är ju jätteviktigt och med det så får vi väl önska alla en, ja, en trevlig helg. Nästa vecka kommer inte bli lugnare.